Max heter jag. Om du undrar. Och jag är tax. Fast en vanlig tax har naturligtvis två öron. Om du undrar över det mer. Själv heter jag Pelle. Pelle Svanslös kallar de mig ibland. Oj då. Retar man dig för den där? Det händer, fast jag försöker inte bry mig om dem. Själv retas jag aldrig. Och är det säkert att du inte bits eller skäller på, ja, exempelvis katter? Nej. Ja, om de inte fräser naturligtvis. Eller klöser. Jag klöser aldrig. Eller fräser. Nej. Jag tycker din svans är fullt tillräckligt lång. Om du frågar mig. Och vad ska man med två öron till egentligen? Det räcker ju bra med ett om man tänker.